Jaha, då så ska jag gå igenom lösningsförslag från det träningshäfte inför nationella provet i matte 2b som finns på min hemsida. Och uppgift 28 ska du få ett lösningsförslag till nu. Och då har vi en 30 meter hög mast. Nu ska jag rita här. Och jag, det är väl inte min styrka, men jag gör ett försök. Det är alltid bra att rita. Det här är marken. Marken. Sen har vi masten. Upp här. Det ser ju alla att det är en mast. Och den är 30 meter hög. Och så finns det line som går från masten snett ner till marken. Då har vi en lina här. Alltså det är jättebra att rita, fast man kanske inte är världens bästa på att rita. Det ser du på mig här. Så ändå så får du en bild. Nu har du bilden i uppgiften, men jag behöver ändå rita den, känner jag. Övre lina. Och sen så har vi en undre lina. Som går så här ner till marken. Undre lina. Den övre linan är 40 meter lång. Övre linan, alltså den är 40 meter lång. Och har sitt fäste 5 meter under mastens topp. Hit uppe är det 30. Det står i uppgiften 5 meter under. Då är det här, alltså där är ju 25 då. Den undre linan har sitt fäste ytterligare 10 meter ner. Så då borde den ha sitt fäste här. Och då är det 25 minus 10. Det blir ju 15 där då. Och den är spänd parallellt med den övre linan. Masten står vinkelrätt mot marken. Toppen. Så. Och då ska vi i A. Hur långt ut från masten är den övre linan fäst i marken? Då är det ju alltså den här sträckan vi är intresserade av nu. Jag ritar ut, för nu är det den övre linan och hur långt ut den är fäst i marken där alltså. Jag ritar den här, borrar denna och sätter ut de måtten jag vet. Jag vet att den är 40 och den här är 25 och det är den vi ska räkna ut. Och här vet jag att det är 90 grader, alltså rätvinklig, och då ser jag att jag kan använda Pythagoras sats. Har du glömt det så finns det genomgång under genomgångar matte 2b på min hemsida. Pythagoras sats säger ju det alltid måste vara en rätvinklig triangel och det är en vinkel som är 90 grader då för att det ska vara rätvinklig. Och det har jag. Och vet jag två sidor så kan jag alltid räkna ut en tredje med hjälp av Pythagoras sats. Och Pythagoras sats säger att det är den i kvadrat plus den i kvadrat är lika med hypotenusan i kvadrat, alltså den långa i kvadrat. Och då skriver jag 25 i kvadrat plus x i kvadrat är lika med 40 i kvadrat. Och nu vill jag ju veta x här, så då måste jag ju ta bort de där 25 i kvadrat där. Och då gör man det på båda sidor om likhetstecknet. Gör jag något på den sidan, då måste jag göra likadant på andra sidan. Och då har jag x2 är lika med 40 i kvadrat minus 25 i kvadrat. Så x2 är lika med 40 i kvadrat, det är 1600, minus 25 i kvadrat som är 625. Och detta är 975. Men jag är inte färdig där, för nu har jag x uppe till 2. Och då måste vi försöka få bort den där tvåan där, den lilla tvåan. Exponenten är en tvåa. Då kan jag inte bara dela med 2 här. Och dela med 2. För det, är ju, det gör du om det hade stått 2x. Men nu är det x upphöjt till 2. Och för att få bort den. Så gör man så att man tar roten ur på andra sidan. Så får jag svaret. Minustecknet sätter jag inom parentes. Den här lilla tvåan säger att jag ska få 2 svar. Men det här minustecknet sätter jag inom parentes bara för att det är en sträcka vi ska räkna ut. Och en sträcka kan aldrig vara negativ. Därför gör jag så. Så roten är 975 vill jag veta. Då trycker jag in det på min räknare och får 31,2. Det vill säga ungefär 31 meter är den här sträckan. Så den är fäst ungefär 31 meter. B-uppgiften. Hur lång är den undre linan?
har denna linan, då så kallar jag den Y då. Och då ritar jag upp, ser du att det är en stor triangel här, ja, rätvinklig triangel, och en liten triangel här. Jag ritar upp de här så att det blir tydligare. Där är den stora och här kommer sen den lilla. Och så sätter jag ut måtten som jag vet. Den vet jag är 40. Denna, förlåt mig, denna sidan vet jag är 25 i den här stora triangeln. I den lilla så vet jag att den är 15. Och Y ska jag räkna ut. Och de här är ju likformiga. Så eftersom de här, så de här kan jag jämföra med varandra. Och då är det viktigt att du jämför den stora med den lilla. Och att man jämför rätt sidor med varandra. Alltså, om jag tar då först den stora 25 delat på samma sida i den lilla, alltså 15 måste jag dela med. Och det ska vara lika med den stora triangeln, hypotenusan är 40 och i den lilla så är det y. Och här kör jag korsvis multiplikation. Det vill säga jag gångar upp den dit och den dit. Så får jag 25 y lika med 40 gånger 15. Och jag vill bara veta y här. Så jag behöver dela med 25 där och dela med 25 där. Och då får jag att y är lika med. Skriver jag in 40 gånger 15. Delat på 25. Och då får jag 24 meter. Så det är alltså 24 meter här. Nej, förlåt, där. Bra, då tar vi också 29. Och då har du två femhörningar, de är likformiga, bestäm x. Och det är viktigt att jämföra rätt sidor med varandra. Och då ska jag jämföra x i den stora figuren med rätt sida på den lilla. Och då måste du vrida den lite. Ser du att på x-sträcka så är det i vinkeln, så finns det en vinkel som det är 3 streck i och en vinkel som det är 2 streck i ditt häfte där, hoppas jag att du ser. Då måste vi hitta den sträckan i den lilla figuren. Och då ser jag att det är 5,4 som sträckan är i den lilla. Och sen så kan jag ta 5,4 i den stora. Det är den stora nu. Och då måste jag hitta mellan i den stora, det är den stora sträckan är 5,4. Där är vinkeln ett streck och inget streck, ser du det? Och då måste jag hitta det i den andra också. Och då är det 3,6 som man ska jämföra med. Och här blir korsvis multiplikation igen. Och det kan du ju nu. 3,6x är lika med 5,4 gånger 5,4. 3,6x är lika med, tar vi 5,4 gånger 5,4 och det blir 29,16. Och så vill jag dela med 3,6 för att få x helt fritt. Så x blir lika med, tar vi 29,16 delat på 3,6. Och då får jag 8,1. Och det är svaret. Så den där sidan x är alltså 8,1 cm. Bra, tack.